Guida då. Hallå, vi är vid Påtopps gamla skola, tror jag. Dun. Du får gå för i så fall. Detta, vi tror att det är en gammal skola som håller på att riva. Det verkar lite skumt här, ja. Vi tror nog att vi snart ska dra. Dra? Ja. Åka härifrån, menar du? Ja. Och det skulle vara lyftigt. Man måste ju inte andas. En skola som, ja, vi tror att det är en skola, men vi vet inte riktigt vad det där är. Telefonstolpe. Ja, där borta ute där som. Ja, det har varit en fabrik här också, vet du. Efter vår skola har varit en fabrik. Ja. Jag vet inte vad de har gjort riktigt. Jag tycker att det sitter en kosta uppe. Vadå, där? Ja. Taggtråd uppe. Varför är taggtråd uppe? Jag vet inte. Läskigt. Ja, nu ska vi tyvärr dra. Hejdå! Hejdå, gamla spökskola. Nej. Du filmar lite på Påtopp med henne.